värsta fallet så kan jag röra mig in från andra hållet också. De kommer där hos oss. Det är uppfattat. Twitch-dronen är där. Ja, fick den. Det är inga Twitch-drones längre. De tar sig igenom nära min position. Kan vi göra raffing? Du tar sig in annars. Kommer. Tango där. Där. Säger inga. Recruit, precis bredvid mig. Han kom in i rummet. Bra. Tango down. Tango down. Nice. Nice claymore placement. Send ut en drone kanske? Scouta. Ja, gör det. Ja, kom. Jag gör det. Någon i rummet? Ett till detektet outside. Så du får sitta och täcka mig så att jag inte dör medan jag sitter och täcka mig här. Ah, ja, ja, det har jag. Okej, det verkar vara okej igen så länge. Där är den här. Jag hör någonting. Ja. Jag vet inte om det är dig eller om det är någon annan. Nej, jag hör också. Ja, fan också, vi fick inte disconnect. Jag tar ut kameran. Gör så, jag går in här igen. Ja. Tango down. Hallen är säkrad. Behöver du hjälp? Inte. Gå in från andra hållet bara, så håller jag dem upptagna här. I'll keep him busy here. You go in from the other side. Friendly last operator standing. One op four remaining. Bam. Hostile activity. Snyggt. Nice, good job, man. Well played.